Kammaren övergår då till att debattera skatteutskottets betänkande nummer 2, Riksrevisionens rapport om rutavdraget. Och här har ordet begärt framförande av Helena Vilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Idag ska vi debattera Riksrevisionens rapport om rutavdraget. Avdraget för rengöring, underhåll och tvätt. Det var de tjänsterna som omfattades när regeringen Reinfeldt införde reformen 2007. Andra tjänster har tillkommit under året och fler ska komma under åren. Det är alltid roligt för en centerpartist att debattera rut eftersom vi var tidiga att motionera i frågan här i riksdagen. Och begreppet rut presenterades i en motion av centerpartisterna Birgitta Karlsson och Annika Karlsson 2003. Oavsett vad man tycker om reformen så har den haft stor betydelse för ekonomi, för minskat svartarbete, för jämställdhet och den har överlevt regeringar med olika politisk inriktning. Det säger en del om reformens värde. Det har sedan rutavdraget infördes skett ett antal utvärderingar av myndigheter, fristående forskare och intresseorganisationer. Och givet hur avdraget har utvecklats under åren så ligger det ju i sakens natur att resultaten pekar ut olika effekter av avdraget. Talman, Riksrevisionen drar två övergripande slutsatser av granskningen. Den första slutsatsen är att rutköparnas ökade marknadsarbete, det vill säga deras möjligheter att öka lönearbetet och därmed öka skatteintäkterna, har ökat. Likaså att människor utanför ordinarie arbetsmarknad lättare har fått arbete inom rutföretag. Den andra slutsatsen gäller huruvida rutavdraget är självfinansierat eller inte. Riksrevisionen menar att det finns ett svagt empiriskt stöd för detta. Andra utvärderingar och andra bedömare hävdar motsatsen. Handelns utredningsinstitut till exempel menar att reformen är självfinansierad till 90%. Skatteverkets egen kartläggning av hushållens medvetna svartköp av hushållsnära tjänster jämfört åren 2005 och 2019 visar på en minskning med hela 8 miljarder kronor. Det finns förstås många tänkbara anledningar till det, såsom kanske minskad användning av kontanter, generella skattesänkningar, Skatteverket och andra myndigheters arbete mot den svarta ekonomin. Men att rutreformen har haft stor inverkan på de 8 miljarderna i minskat svartarbete är nog ingen underdrift. Och att det i sin tur har lett till ökade skatteintäkter till vår gemensamma välfärd är nog heller ingen underdrift. Talman, därmed kan Centerpartiet konstatera att det första syftet av våra syften med rutreformen sägas vara uppfyllt. Nämligen minskat förekomst av svartarbete. Det andra och kanske viktigaste syftet för Centerpartiet är att reformen ska bidra till ökad jämställdhet. Bland annat genom förändrat hemarbete. Kvinnor lägger fortfarande dubbelt så mycket arbete i hemmet jämfört med män. Och med tanke på att Riksrevisionens rapport visar att i familjer med barn har kvinnors lönearbete ökat med nästan 3%. Och Handels utredningsinstitut återigen anger i deras undersökningar att motsvarande procentsiffror ligger på upp till 16%. Därmed kan konstateras att kvinnor har ökat sin ekonomiska trygghet. Andelen lönearbete för män i familjer som köper ruttjänster har också ökat, men inte i lika stor utsträckning. Det tredje viktiga syftet för Centerpartiet med rutreformen var ökat företagande och ökad sysselsättning. Särskilt i grupper som står långt ifrån arbetsmarknaden och som tidigare inte varit företagare. Och ja, andelen företag inom sektorn har ökat. Och andelen företag som drivs av kvinnor har ökat. Och jag är nöjd först den dagen när det är lika vanligt att ett barn säger min mamma är vd som när det säger att min pappa är vd. Och här har rutreformen bidragit. Tillbaka till regeringen Reinfeldt som menade att rutreformen på lång sikt skulle kunna vara självfinansierad. Att den skulle bekosta sig själv var ett av flera viktiga argument men aldrig ett huvudargument. Att bidra till att nya branscher växer fram
har löpande varit ett viktigt syfte. Liksom att pensionärer skulle få större valfrihet när de kan komplettera sin hemtjänst. Riksrevisionens rapport visar att sysselsättningsgraden både för inrikes- och utrikesfödda ökar och skillnaden består över tid. Talman, en utmaning med att utvärdera RUT-reformen ligger ju i det faktum att avdraget ofta befunnit sig mitt i den heta politiska debattens centrum. Det har ofta förekommit förslag om att minska avdraget eller att till och med avskaffa det. Och enbart detta signalvärde har inneburit att antalet företag som utför tjänsterna periodvis minskat kraftigt. Och redan 2016, året efter att vissa försämringar aviserats i avdraget, kom signaler om att kunder istället ville få arbetet återigen utfört svart. Avdraget har sedan det infördes förändrats vid flera tillfällen. 2009 gjordes avdraget om genom att den så kallade fakturamodellen introducerades. Där skattereduktionen skedde direkt i fakturan till kunden. En kraftig förenkling. 2017 lyftes vissa tjänster bort samtidigt som taket halverades. Inför 2021 har en utvidgning aviserats både sett till antalet tjänster som ryms inom avdraget liksom taket. Och talman, Centerpartiet menar att det behövs fortsatta studier i syfte att kunna utveckla RUT och ta tillvara de fördelar som har visat sig uppstå. Trots de studier som gjorts av avdraget är kunskapen inte särskilt stor när det handlar om exempelvis kostnader för reformen med hänsyn tagen till förändringar i skatteintäkter liksom eventuellt lägre nivåer på ersättningar från andra försäkringar såsom till exempel försörjningsstöd. Liknande allmänna jämviktsanalyser har efterfrågat bland annat av Myndigheten för tillväxtpolitiska studier. Riksrevisionens rapport är ett värdefullt bidrag till denna typ av analyser. Men fler och återkommande studier behövs. Därför menar Centerpartiet att regeringen löpande behöver utvärdera RUT-reformen. Och jag yrkar därmed bifall till Centerpartiets reservation. Tack! Tack för det. Då går ordet framförande till Anna Wikström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag yrkar bifall till utskottets förslag. Riksrevisionen har i en rapport granskat konsekvenser av RUT-avdraget. Skatteutgiften för RUT var 5,6 miljarder 2019 och det har stadigt ökat år från år. Det är inte bara beloppet som har ökat, timmarna har ökat också, men även priserna har ökat. Så mellan år 2015 och 2017 så ökade priserna med 13,7%, vilket är inte går att förklara med normal prisutveckling. De klart största RUT-tjänsterna är städning. Hushåll med barn står för 44% av det totala avdragsbeloppet. Arbetsinkomsten för kvinnor i sammanboende par med barn som är RUT-köpare har ökat något mer än för män i samma situation jämfört med respektive jämförelsegrupp. Personer över 66 år står för 27% av avdragsbeloppet. Riksrevisionen drar två övergripande slutsatser av granskningen. Den första är att riksdagens intentioner med RUT-avdraget i viss mån har infriats vad gäller RUT-köparnas ökade arbetsinkomster och möjligheter för vissa grupper att få en fastare förankring på arbetsmarknaden. Den andra slutsatsen är att det finns ett svagt stöd i verkligheten för att RUT-avdraget är självfinansierat. Riksrevisionen rekommenderar regeringen att se över beräkningarna av RUT-avdragets långsiktiga självfinansieringsgrad och långsiktiga effekter på sysselsättningen. Av de som jobbar i RUT-branschen så var 22-30% inte folkbokförda i Sverige året innan de började jobba där och de flesta var födda i ett EU-land. Regeringen rekommenderas i rapporten att beakta förekomst av arbetskraftsinvandring vid utformningen av åtgärder som syftar till att öka sysselsättningen i Sverige. Detta gäller enligt Riksrevisionen inte minst åtgärder som syftar till att öka sysselsättningen bland dem med en svag anknytning till arbetsmarknaden. Riksrevisionens granskning visar på svårigheterna att i förväg och på teoretiska grunder försöka beräkna hur reformer kommer att påverka sysselsättning och skatteinkomster via företags-
och personers och individers förändrade beteende, så kallade dynamiska effekter. Resultat från utvärderingar av enskilda reformers effekter på företag och individers förändrade beteende kan vara osäkra. Observerade skillnader i arbetsinkomster och arbetsmarknadsutfall mellan olika grupper kan bero på andra faktorer än RUT-avdraget. Dessa faktorer kan vara svåra att fånga i tillgängliga data. Det kan i sin tur leda till att RUT-avdragseffekter både över- eller underskattas. Fru talman, det kan inte uteslutas att arbetskraftsinvandringen minskat möjligheterna för korttidsutbildade på den svenska arbetsmarknaden att få arbete i RUT-sektorn, vilket i så fall även skulle kunna påverka RUT-avdragets självfinansieringsgrad negativt. Det är bra att Riksrevisionen med sin granskning har uppmärksammat oförutsedda effekter av en mer global arbetsmarknad på resultatet av åtgärder som syftar till att öka sysselsättningen och minska arbetslösheten. Regeringen beaktar generellt inte dynamiska effekter i beräkningarna av hur enskilda reformer påverkar de offentliga finanserna. Riksrevisionens granskning visar av RUT-avdraget och det stärker bedömningen att detta inte heller bör göras framöver. När det gäller potentiella effekter av arbetskraftsinvandring på konsekvenserna av förslag som syftar till att öka sysselsättningen på den svenska arbetsmarknaden så avser regeringen att, när så är motiverat och möjligt, beakta sådana effekter i framtida konsekvensanalyser. Regeringen avser att löpande följa den vidare kunskapsutvecklingen kring RUT-avdragets sammantagna effekter. Det är positivt med ytterligare utvärderingar och forskning om RUT-avdragets effekter. Tack för det. Då går ordet för anförande till Boriana Åberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Fru talman, under en period av mitt liv drygade jag ut CSN-lånen med extra jobb inom hemtjänsten. Det var strikt reglerat vilka moment vi fick hjälpa vårdtagarna med. Att till exempel torka damm ovanpå kökskåpen, rensa ugnen eller hänga upp gardiner ingick inte. Bland annat med hänvisning till arbetsmiljölagen. Jag fick ofta frågan, kan inte du komma hit under helgen och städa ordentligt till mig? När jag nekade fick jag nästa frågan. Men du har väl någon landsmanina som är duktig på att städa? För att precis så var det på den tiden. Pensionärer och andra människor med vanliga inkomster hade inte råd att köpa städtjänster vitt. Den svarta marknaden frodades. Det är därför RUT-avdraget, som är en akronym av rengöring, underhåll och tvätt, kom till. För att omvandla svarta tjänster till vita. För att småbarnsfamiljen skulle ha råd att få ihop livspusslet. För att kvinnor och män skulle kunna öka sin tid på arbetsmarknaden. Men också för att de kvinnor, för att det var framför allt kvinnor som städade svart, skulle få en laglig inkomst, rätt till semester, rätt till sjukpenning och pension. Ge dessa kvinnor trygghet, arbetskamrater och självkänsla. Det är värden som ingen kan mäta, inte ens Riksrevisionen. Värdet av frihet. Värdet av att ha ett jobb och värdet av att kunna försörja sig själv. Däremot visar Riksrevisionens rapport att intentionen att kvinnor skulle öka sin tid på arbetsmarknaden och därmed sina inkomster hade infriats. Vidare visar rapporten att RUT-avdraget har lett till att människor och framförallt utlandsfödda kvinnor
har gått från arbetslöshet till arbete. Riksrevisionen presenterar inte några närmare beräkningar kopplade till slutsatsen att RUT-avdraget inte är självfinansierat. Regeringen lämnar i sin bedömning i skrivelsen denna slutsats utan invändningar och utan att komplettera med ett bredare perspektiv med avstamp i andra tillgängliga analyser av RUT-reformens effekter. Det är inte förvånande. Socialdemokraterna har alltid varit motståndare till RUT-avdraget. Den minnesgode kan erinras pigdebatten på 90-talet. Men, fru talman, det finns forskning som styrker att RUT-avdraget inte är en finansiell förlustaffär för staten. Enligt Handelsutredningsinstitut som har analyserat RUT-avdragets effekt på de offentliga finanserna kommer närmare 90% av skattereduktionen tillbaka till stat och kommun genom ökade skatteintäkter från personer som arbetar i RUT-sektorn och från de som köper RUT-tjänster. Det är av vikt för regeringen att beakta. En annan synpunkt som Riksrevisionen för fram är att en del av jobben skapade för RUT-avdraget har gått till arbetskraftsinvandrare. Detta belyser även regeringen som en negativ effekt för korttidsutbildade i Sverige i sin bedömning av Riksrevisionens iakttagelse. Denna bilden bekräftas inte av exempelvis arbetsgivareorganisationen Almega. Enligt Almega handlar det i stor utsträckning om arbetstagare från EU-länder som tar anställning i Sverige via den fria rörligheten. Sedan kan vi fråga oss, varför kan arbetsgivarna inte hitta arbetskraft i Sverige? De senaste åren har hundratusentals människor med låg eller ingen utbildning alls har fått uppehållstillstånd i Sverige. Arbetslösheten är enormt stor i den gruppen och RUT-branscherna borde vara en väg till egen försörjning. Anledningen till detta stavas bidrag. Det lånar sig för dåligt att ta steget från bidrag till arbete. Enligt riksdagens utredningstjänst kan en fyrabarnsfamilj genom bidragsstapling få 33 000 kronor i månaden skattefritt. Om en av föräldrarna börjar arbeta i ett låglöneyrke minskar den samlade inkomsten något och om båda börjar arbeta heltid ökar denna inkomst marginellt. Så om regeringen på riktigt vill att människor som bor i Sverige ska få jobb i RUT-branscherna borde den införa bidragstak. Någon som vi moderater länge har krävt. Med dessa synpunkter, fru talman, så stödjer vi utskottets ställningstagande. Tack. Tack för det. Och jag ber om ursäkt att klockan inte var igång riktigt, men det tiden ändå fungerade. Då går ordet för anförande till Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, den här regeringen betalar ju hellre ut RUT-bidrag till de rika än att rädda människor från ett brinnande flyktingläger i Moria. Det säger mycket om hur den här regeringen prioriterar. För mig handlar hela samhällsbygget om att se efter varandra, att agera solidariskt, att hjälpa den längst ner på trappstegen. Och det är just politiska prioriteringar som den här debatten också handlar om. Att betala skatt för mer personal till välfärden och till vården. För att stärka våra trygghetssystem och socialförsäkringar. Att ha ett värdigt mottagande
för människor i nöd än att våra pengar ska gå till de rika som vill rengöra poolen eller få sitt hem städat. Men när det kommer till den här reformen vi debatterar idag så är det inte längre fakta som styr debatten utan det är vinstintressen och det som vi hörde tidigare, en och annan rapport från Almega och så vidare. Så jag vill ta tillfället i akt och bemöta några av de här punkterna som har lyfts idag. För det första att reformen nu skulle vara självfinansierande. Handen på hjärtat, det är den ju inte. Den kostade 5,4 miljarder förra året. Det är en offentlig finansiell kostnad. Och det är den tiondel i Sverige som tjänar mest som vinner på den här reformen. För det andra, de här argumenten som har lyfts om livspusslet och att det skulle avlasta småbarnsföräldrar och så vidare. Så har ju borgarna sålt in reformen som man har hört tidigare här i debatten. Fakta är ju att mer än hälften av bidraget går till hushåll utan barn. 69% av rikisarna som köper RUT-tjänster har inte ens barn hemma. Så där föll det argumentet också. För det tredje, fru talman, att den skulle öka företagandet och sysselsättningen. Här är det ju bara konstaterat att reformen är en väldigt, väldigt dyr arbetsmarknadsåtgärd. Varje rutjobb kostar skattebetalarna mellan 1,5 miljoner till 2,3 miljoner. Det är alltså 3-4 jobb inom välfärden. Och jag tror faktiskt att det där jobben behövs också. Inom välfärden och vårt gemensamma. Än till bidrag för rikisarna som vill flytta ett piano mellan våningarna där hemma. För det fjärde, fru talman, att det skulle skapa jobb för de långt ifrån arbetsmarknaden. Nyliberaler har ju sålt in det som att det vore ett integrationsprojekt och så vidare. Jag tycker att det verkligen är ett märkligt argument. Alltså icke-subventionerade branscher som hemtjänst, sjukhus, skolor, vårdcentraler. De har ju lyckats bättre att få in den här målgruppen in på arbetsmarknaden än vad RUT har gjort. Dessutom har en tredjedel av RUT-jobben gått till personer som arbetskraftsinvandrat till Sverige. Så var det inte ens tänkt från början. Det finns ju ingen träffsäkerhet alls i den här reformen. För det femte, fru talman, RUT-reformen skulle strypa svartjobben. Ja, man hade ju önskat att det fanns lite substans i det argumentet. Det har ju dykt upp ett och annat argument kring det. Men omvandlingen av svarta jobb till vita var alldeles för optimistiska enligt Riksrevisionens rapport som vi debatterar idag. Regeringen använde dessutom annan kartläggning än vad Skatteverket gjorde som trissade upp siffrorna. Faktum är att regeringen använde även dansk data i det här. Men överlag är det ju också i sig en väldigt märklig arbetsmarknadsåtgärd. Ska vi skattesubventionera alla branscher där det finns svart jobb? Det är ju ganska märklig arbetsmarknadsåtgärd tycker jag. Är det lösningen på arbetsmarknaden? Ska fattigpensionären, den ensamstående mamman och alla andra som på olika sätt har låg inkomst betala för detta? Får borgarna tro att de får bort svarta jobb? Men det finns ju inte ett enda argument här som håller. Alltså ambitionerna med RUT-reformen som vi har hört även i debatten var att den skulle vara självfinansierade. Vi kan konstatera att den inte var det. Reformen skulle avlasta småbarnsföräldrar. Ja, mer än hälften som använder RUT har inte ens barn hemma. Den skulle öka sysselsättningen. Tvärtom, RUT har bara kostat massa pengar och en väldigt dyr arbetsmarknadsåtgärd. Samtidigt som välfärden skriker efter mer personal. Vi vet hur det ser ut runt i landets kommuner. Reformen skulle skapa jobb för de långt ifrån arbetsmarknaden. Här har det ju icke-subventionerade branscherna inom välfärden lyckats bättre. Den skulle strypa svartjobben. Ja, även detta argument har fallit. Alla argument för RUT-reformen har alltså fallit. Det enda som finns kvar, fru talman, det är ett system som ökar ojämlikheten. Som slösar bort skattebetalarnas pengar. Som låter miljarder rulla in till rikisarna som egentligen kan betala för sin egna städning eller tvätt. Eller att flytta på pianot mellan sina våningar på Östermalm. Och det här sker medan vi har en välfärd som går på svältkost. Medan vi har kris i välfärden och kommunerna. Utan någon slags långsiktighet. Medan vård- och välfärdspersonalen tagit den största smällen under krisen. Men ändå vill regeringen också betala ut ännu mer i RUT-bidrag.
vilket ökar ojämlikheten och ökar klassklyftorna. Och det är bara att beklaga. Tack. Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts dels av Boriana Åberg, Moderaterna, dels Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Ordet går då först till Boriana Åberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Härligt med lite ideologiska debatter här i kammaren. Jag måste ge Tony Haddou rätt på en punkt när han sa att det inte längre är fakta som styr den debatten. Nej, så är det inte. Det är känslor som Tony Haddou verkligen kastar över allt här i kammaren. Känslor som dessutom har ingen stöd i någon, varken forskning eller erfarenhet på något sätt. Den där retoriken som Tony Haddou använder, slöseri med skattebetalarnas pengar och så vidare, att låg- och medelinkomsttagare betalar höginkomsttagarna städhjälp och pianoflytt, det där är inte sant. Det är en sänkt skatt eller avdrag, det är en utebliven intäkt, inte något annat. Det är inte stolt från någon. Alltså hela den Vänsterpartiets utgångspunkt är helt fel och handlar om en imaginär fördelningspolitisk effekt. Syftet med den reformen var aldrig någon fördelningspolitisk effekt. Syftet var att göra svarta jobb vita. Och alla de invandrare som har fått jobb kan berätta för Tony Haddou hur självkänslan förändras. Och alla de som Tony Haddou kallar för rikisar, det är människorna som betalar skatt och finansierar välfärden. Så jag vill fråga Tony Haddou, varifrån tror han att pengarna till offentliga sektorn kommer? Tack för det, Tony Haddou. Varsågod. Tack, fru talman. Jag kan ju börja med att svara med en gång. Pengarna till offentlig sektor, de kommer från alla som arbetar. Det är skatteintäkter till kommunerna och till staten. Skillnaden här, om du tittar på statistiken, alltså faktan då, inte Almegas rapporter eller Svensk Näringsliv som kanske skickar en och annan rapport till er. Tittar du på faktan så ser du precis vilka målgrupper det är som utnyttjar RUT. Det dränerar välfärden. Det tar våra pengar som skulle kunna gå till välfärden. Vi tycker den har gjort bättre där i hemtjänsten än att Danderydsvillan ska ha en bartender på en fest. Det är lite osmakligt tycker jag. Riksrevisionens rapport kan ju också sammanfattas med. Jag förstår att det finns en allergi mot fakta i den här debatten. Men om vi sammanfattar den väldigt kort, träffsäkerheten är inte särskilt god. Är det en känsla, tycker Boriana? Saknas empiriskt stöd för tidigare antagande, säger Riksrevisionens rapport. Är det också en känsla? Bristande träffsäkerhet gällande rutköpare och rutarbetare. Är det också en känsla? Jag menar, varför ska Riksrevisionen ens granska reformer om Boriana bara, nej, jag tittar inte på detta, utan jag har fått en rapport från Almega. Det är ju lite märkligt av Moderaterna. Så min fråga till Moderaterna, är ni nöjda med detta? Det är ju nästan ingen träffsäkerhet alls i den här reformen. Den är usel, den är jättedålig, den har blivit sågad längs fotknölarna. Tack. Tack för det. Slutreplik, Boriana Åberg, Moderaterna, varsågod. Tack. Reformen är inte sågat längs fotknålarna, inte ens av Riksrevisionen. Riksrevisionen säger att människor har ökat sitt arbete på marknaden och dratt inkomsterna som Tony Haddou så generöst spenderar på till exempel invandrare som kommer hit från flyktingläger och som borde kunna få ett jobb. Borde kunna få ett jobb just i de rutbranscherna, för att där krävs inte samma språkkunskaper och inte samma utbildningsnivå. För att Tony Haddou, han vill hålla människorna som gisslan och bara sprätta ut bidrag istället för att ge dem
självkänslan och självförtroendet som kommer via ett eget jobb och RUT-avdraget har skapat jobb. Har skapat jobb och har bidragit för att kvinnor har blivit företagare, blivit vd:ar till egna företag. Och det har verkligen ökat jämställdheten. Samma jämställdhet som Vänsterpartiet i andra avseende ser sig värna. När det gäller Svenskt Näringsliv och alla de organisationerna som du nämner med förakt, det är just medlemmarna i dessa organisationer, företagen, som skapar alla de inkomster som sen fördelas till stat och kommuner, till välfärd, till våra pensioner. Så visa lite respekt för dem som får hela det där att fungera. Tack för det. Slutreplik, Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ingenstans i mitt anförande har vi varit emot tjänsterna i sig, utan det är utformningen och hur man hanterar det här i skattesystemet. Men det här förvånar mig inte heller att höra just de här orden från Moderaterna. Ett parti som jobbar hårt och effektivt för att splittra löntagare, unga mot gamla, svenskar mot invandrare, kvinnor mot män, fast anställda mot inhyrd personal. Det är så ni jobbar i Moderaterna. Ni driver fortfarande idén om att stora skattesänkningar för de rika skulle vara någonting bra. Vi har sett hur det ser ut i landets kommuner, hur välfärden dräneras. Och dessutom har inte de stora skattesänkningarna någon större effekt alls på sysselsättningen. Utan vi kan ta ett större ansvar här och ge välfärden det de har gjort sig förtjänt av. Det är också en kris bevisat. Jag menar, ni monterar ju ner välfärden och vårt gemensamma. Det är inget nytt hos Moderaterna. Ni har inga problem med besparingar i sjukförsäkringen heller. Ni har inget problem med att skärpa rätten till försörjningsstöd och nyanländas rätt till trygghetssystem. Det här bidragstaket som jag hörde i Moderaternas anförande. Här skulle man kunna sänka det på RUT, tycker jag. Väldigt, väldigt mycket. Eller kanske använda bidrag. Ska inte ni börja med bidragstak överhuvudtaget? Ränteavdragen, RUT och ROT och så vidare. Men ni vill ge er på en helt annan målgrupp. Ni vill ge er på de fattiga, de längst ner på trappstegen, och ni säger att det här skapar då jobb för dem. Tvärtom, Boriana, ni splittrar löntagare på arbetsmarknaden. Ni bryr inte alls om de här som jobbar inom de här tjänsterna. Då hade ni sett till att de får schyssta och anständiga arbetsvillkor. Det gör ni inte. Tvärtom. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Helena Vilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Ja, den här frågan har som sagt ofta varit i politikens heta debattcentrum, vilket är bra. Det är uppfriskande här inne, men det kan vara lite skadligt om det sprider sig till näringen och branschen. Men här inne är det upplyftande. Vänsterpartiet pratar ofta om, kan jag också tycka lite föraktfullt, om att det här är en reform som gynnar höginkomsttagare. Men det är ju trots allt närmare 70-80% av köparna som är låg- och medelinkomsttagare. Och oaktat det, så vad Vänsterpartiet tycker om höginkomsttagares moral är ju inte riktigt aktuellt, och det är ingenting vi kan göra någonting åt i den här kammaren med politiska beslut. Utan det får man göra någonting åt på annat sätt. Och jag skulle vilja pröva lite argument här nu med Vänsterpartiet. Och jag undrar, vad är Vänsterpartiets... För jag kan ändå tycka att det är bättre att höginkomsttagarna då, som Vänsterpartiet definierar, faktiskt köper de här tjänsterna vitt än svart och därmed bidrar till att öka ekonomin i den offentliga sektorn. Men om man nu inte tycker om den här avdraget och reformen, vad är Vänsterpartiets recept på att motverka svartarbete inom hushållsnära tjänster? Tack för det. Då går ordet till Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja. Bra frågor, och det som lyfts här är också att det här skulle vara skadligt om den här debatten kommer ut. Det är ju väldigt, väldigt märkligt. Vi har fortfarande inget emot de
kring de här tjänsterna. Vi tycker bara att de som använder de här tjänsterna, det är också människor som kan betala fullt pris för dem. Ni är inte med det? Så jag hoppas att vi får den frågan överstökad. Om ni vill göra något åt jobben som köps på den svarta arbetsmarknaden, ja, hur hade det varit att kanske börja se över ett system där man har andra kontrollmekanismer kring den här branschen? Än att nej, men nu är det ju svarta jobb här, så vi ger pengar till de som använder de här tjänsterna. Det tycker jag är väldigt märkligt. Jag sa det i mitt anförande också. Är det lösningen på arbetsmarknaden? Att fattigpensionären, ensamstående mamman, de med låga inkomster, ska de betala städning? För det är ju höginkomsttagare framförallt. Det visar all statistik på vilka som är vinnare av den här reformen. Det behöver ni inte sticka under stol med. Det visar Skatteverket, det visar Riksrevisionen, det visar varenda rapport vilka som använder och maxar rutbidraget. Framförallt tycker jag att det är en märklig arbetsmarknadsåtgärd att skattesubventionera branscher där det finns svartjobb. Det är inga andra branscher ni håller på så med. Det är väldigt märkligt argument. Tack. Tack för det. Slutreplik, Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Jag ställde ju frågan vad Vänsterpartiet har för recept mot minskat svartarbete, och jag fick svaret andra kontrollmekanismer, men inte vilka. Men vi kanske kan återkomma till den frågan längre fram. Jag vänder mig också emot att Vänsterpartiet, apropå faktaresistent, konsekvent säger att nej, det har inte minskat svartarbete. När vi har Skatteverkets rapport som så sent som 2019 kom och visade att från mellan 2005 och 2019 så har svartarbetet inom hushållsnära tjänster minskat med 8 miljarder kronor. Jag tycker inte att det är faktaresistent, och jag tycker heller inte att det är särskilt ologiskt att tro att rutarbetet har varit en del av de pengarna. Min nästa fråga gäller jämställdhet, vilket jag också tycker är lite faktaresistent, och inte erkänna att RUT-reformen har bidragit till ökad jämställdhet. När nära hälften av företagen som har bildats består av kvinnor som äger de företagen. Och det är en betydligt högre andel än genomsnittet i näringslivet totalt sett, där ungefär var tredje företagare är kvinna. Kvinnor utgör 59% av de anställda inom RUT-sektorn, vilket är en kraftig överrepresentation jämfört med näringen i övrigt. Och tittar man på det här med svagare grupper, vilket Vänsterpartiet också hävdar är ren faktaresistens, så är det ju så att jämfört med näringslivet i stort är andelen anställda högre både bland personer utan gymnasial utbildning och bland utrikesfödda. Hälften av personerna som är sysselsatta inom RUT-företagen saknar gymnasial utbildning, och andelen utrikesfödda är mer än 2 gånger så hög som bland resterande branscher. 2 gånger så hög. Menar Vänsterpartiet verkligen att RUT-reformen inte har haft någon som helst effekt för jämställdheten i samhället? Tack för det. Slutreplik, Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack för frågan. Tittar vi på andra sektorer som är kvinnodominerande, så är det ju de som har fått stå tillbaka för att man öser pengar på RUT-bidrag som de allra rikaste använder. Tittar vi på hemtjänsten, överrepresenterat av kvinnor som arbetar. Den generella välfärden också, ute i landets kommuner, likadant inom vården. Men å andra sidan öser man bidrag inom en sektor som är kvinnodominerad. Då skapar du ju arbete. Vi hade ju lika gärna kunnat pussla med det skattesystemet och öst bidrag inom någon annan sektor som är kvinnodominerad. Då hade ju det skapat jobb, eller hur? Skillnaden här är ju att Vi tycker inte att det är rimligt att ösa mer pengar över de allra rikaste som kan betala för detta själva. När det kommer till de här referenserna till svartarbete, så innehåller också Skatteverkets rapport andra faktorer som har spelat en stor roll till att svartarbete har minskat. Många borgerliga partier är också emot de här faktorerna, exempelvis kontrollsystem och så vidare. Och det förstår jag liksom, för att man vill avreglera det mesta. Och det har inte funkat särskilt bra. Det var nog de frågorna jag fick. Men jag skulle nog vädja till Centerpartiet också.
att när de borgerliga partierna pratar bidragstak, som jag hört i den här debatten, och ger sig på de med låga inkomster, de längst ner i samhällsstegen, då passar det verkligen på att diskuteras bidragstak. Jag tycker att vi ska se över fler bidragstak för de allra rikaste. Jag tycker det får räcka nu. Jag tycker vi ska omfördela helt enkelt. Tack. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat och ordet för anförande går då till Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. RUT-avdraget var en viktig reform som alliansregeringen införde. Avdraget har öppnat helt nya marknader och skapat förutsättningar för nya företag och nya jobb. Det har också bidragit till att göra så kallade svarta jobb vita och det har förenklat vardagen för många människor. Kristdemokraterna har under åren bidragit till att utveckla RUT-avdraget och vi tycker att det ska fortsätta utvecklas. Den budget som vi och Moderaterna fick igenom 2018 innebar att taket i ett första steg fördubblades eller återställdes till 50 000 kronor och att det i ett andra steg skulle höjas ytterligare till 75 000 kronor och breddas så att fler tjänster kunde inkluderas. Detta genomförs nu också av regeringen och det är förstås någonting som vi välkomnar. Samtidigt vill vi se ytterligare utvidgningar av RUT-avdraget, så att fler tjänster kan omfattas. Idag medger skötsel av en trädgård RUT-avdrag, men plantering av träd och buskar ger inte något avdrag. Vi vill också att gravskötsel ska inkluderas, därför att för många anhöriga är en grav en viktig plats som kan betraktas som en förlängning av hemmet. Och skötsel av denna borde därför kunna inkluderas i RUT-avdraget. Nu har Riksrevisionen utvärderat RUT-avdraget och det är också det som föranleder dagens debatt och beslut. En av Riksrevisionens slutsatser är att RUT-avdraget inte är självfinansierande, det vill säga att avdraget kostar mer för staten än vad skatteintäkterna från de jobb som skapas direkt eller indirekt innebär. Detta lämnas utan invändningar från regeringen och det är konstigt eftersom Riksrevisionens utvärdering är långt ifrån den enda analysen av RUT-avdraget. Här borde regeringen ha lyft in ett bredare perspektiv och se till all tillgänglig forskning. Riksrevisionen konstaterar också att en del av de jobb som kommit till tack vare RUT-avdraget har gått till arbetskraftsinvandrare från andra delar av Europa. Att arbetsgivare rekryterar medarbetare från andra länder kan förstås ha många orsaker. En av anledningarna är bristen på arbetskraft i Sverige och i viss utsträckning bristfällig matchning från Arbetsförmedlingens sida. Det är förstås väldigt anmärkningsvärt att det inte går att anställa arbetskraft som redan finns här i större utsträckning i dessa branscher. Det kan delvis bero på att försörjningsstödets marginaleffekter är för stora, vilket minskar drivkraften att söka lägre betalda jobb. Även här borde regeringen ha fördjupat analysen och ställt sig frågan varför situationen är som den är. Beslutet idag innebär att den här rapporten läggs till handlingarna. Men att den läggs till handlingarna får inte innebära att debatten tar slut, att RUT-avdraget inte fortsätter att utvecklas och att de problem med att hitta arbetskraft bland de som idag är arbetslösa här i Sverige lämnas utan åtgärd. Men utifrån hur regeringen hanterat det här ärendet så verkar det som att det nödvändiga arbetet får vänta på en ny regering. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande till Joar Forsell, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack för att säga till en spännande debatt här idag om RUT och ROT. Jag tänkte faktiskt börja med en liten berättelse. Jag kanske har pratat om den här tidigare, men det var ett antal år sedan nu, kanske 4 år sedan, så bodde jag i Tensta utanför Stockholm, ett av de här mer utsatta områdena. Och så pratade jag med en man som
arbetar med att se till att starta, hjälpa folk att starta små företag, små verksamheter. Hjälpa folk i det här utsatta området som ofta kanske inte har någon stark utbildningsbakgrund, som ofta inte har en massa pengar i startkapital på banken och som har små resurser till att starta och driva verksamhet. Hjälpa dem att komma igång med en egen verksamhet för att få egna pengar, egen makt över sitt eget liv och så vidare. Och han sa till mig att det vanligaste bolaget som startas i de här områdena, utifrån hans perspektiv då, det var just en mindre städfirma. Det var han menade att den vanligaste personen som startade ett bolag, ja, det var en kvinna med invandrarbakgrund, med låg eller ibland till och med obefintlig utbildningsbakgrund, med små ekonomiska resurser och som kom till den verksamheten och fick ett litet stöd för att köpa de mest grundläggande sakerna man behöver för att kunna städa hos någon annan och sen komma igång med sin egen verksamhet. Och jag tycker att det där är så fantastiskt. Alltså att människor med en sån här reform som gör det billigare att sälja och köpa RUT-tjänster, att det gör att människor som annars hade haft väldigt långt in på arbetsmarknaden, att de faktiskt får makt över sitt eget liv. Att människor som de här kvinnorna som han beskrev faktiskt får egna pengar. Kanske till och med kan bygga upp det som, och nu får talman ursäkta mig, det som brukar kallas för ett fuck-off-kapital. Alltså ett dra-åt-helvete-kapital. Ett kapital som gör att om man hamnar i en tuff situation, kanske har en destruktiv relation eller man trivs inte där man är i sitt liv, så kan man lämna den positionen därför att man har pengar, därför att man har kapital, något som man inte har haft innan. Och jag får ursäkta att jag svor här i talarstolen, men det är det som är terminologin, så att jag kan inte göra något åt det tyvärr. Och det är klart att den här debatten handlar ju mycket om huruvida det är samhällsekonomiskt lönsamt eller inte med den här reformen. Och det förstår jag, och jag delar Kristdemokraterna med fler som har pekat på att just den här rapporten som vi diskuterar idag, att den lyfter inte kanske alla perspektiv och all forskning som finns på området. Men det viktigaste med den här reformen handlar faktiskt inte om huruvida det är kronor och ören plus och minus i statskassan. Det viktigaste med den här reformen handlar just om enskilda människors makt över sitt eget liv. Det handlar om att obetalt hemarbete som oftast har varit kvinnor som gjort har blivit betalt. Det handlar om att kvinnor som annars som också har varit högutbildade och haft bra jobb har fått större möjlighet att kunna göra karriär istället för att vara bunden vid det här hemarbetet. Det handlar kanske också lite grann om, det var någon som pratade om behovet som äldre kan ha av RUT-tjänster. Jag tänker på min mormor som hon har såna här stora porslinsblommor. Så de är väldigt fina tycker jag. Och de klättrar upp i hennes fönster. Men de är väldigt tunga. Det är väldigt tunga krukor med väldigt tung jord. Och hon har svårt att sköta dem där själv. Och då kan hon köpa den tjänsten av någon annan. Så att de här blommorna som hon har ärvt och som jag hoppas att jag kanske får ärva någon gång i framtiden, de klarar sig, och samtidigt så är det någon som får ett jobb. Hon klarar av att sköta sig själv i sitt eget hem och med hjälp av någon annan som hon själv har valt. Och på så sätt så får både någon människa jobb, det skapas ett arbetstillfälle, och hon får behålla en större del av sin värdighet, det som kommer av att man sköter sig själv. Och frågan då, vad är det värt? Är det värt det? Ja, för det är klart att det innebär ett inkomstbortfall för staten att vi inte tar de här pengarna från människor i skatt som vi hade tagit annars. Ja, jag tycker nog att det är värt att en kvinna som står långt från arbetsmarknaden får ett jobb, kan ha sitt eget lilla bolag och kanske till och med får det att växa och bli vd för någonting större så småningom. Jag tycker det är värt att fler barn får se sina föräldrar gå till jobbet, även utsatta områden. Jag tycker det är värt att fler svarta jobb blir vita. Jag tycker det är ett större värde än de kronor som staten inte får in i skatteintäkter. Och det har ju varit här, fru talman, en diskussion där vänster ytterkanten har kallat det här för bidrag. Ja, jag måste verkligen vända mig mot det.
För det första så, ja, man kanske skulle kunna kalla det för ett bidrag därför att det bidrar till alla de här positiva sakerna som jag har räknat upp. Men det är klart att man måste ju förstå när man ägnar sig åt skattepolitik att en nedsättning av en skatt aldrig är ett bidrag. Alltså vi har i Sverige ett av de högsta skattetrycken i världen. Vi har i Sverige, vi är i Sverige ett av de länderna i världen där man i störst grad, när man går till jobbet och arbetar och gör rätt för sig, faktiskt arbetar åt någon annan. Därför att staten tar de pengarna. Staten tar de pengarna, det är värdet som man själv har skapat. Om man tjänar, jag kollade upp det på en sån här skattesnurra, man kan googla det på internet om man är intresserad. Om man tjänar 15 000 kronor, det är ju inte en jättehög inkomst, då får man betala ungefär 50% i skatt. Alltså det är otroligt höga skatter vi betalar i Sverige. Och det är klart att när man sänker skatten så innebär det inte att någon får ett bidrag. Då innebär det att staten slutar ta så evinnerligt mycket pengar från människors egna slit. Och jag vill säga en sista sak, jag ser att det har gått över tiden här. Men det ställs också frågan här, men är det inte bättre att lägga de här pengarna på välfärden så kan välfärden anställa människor? Men vad tror vänsterytterkanten att pengar till välfärden kommer ifrån? De kommer ju ifrån att människor går till jobbet, slutar vara beroende av bidrag och går till jobbet. Den kommer ju av att människor, även i utsatta områden till exempel, startar och driver företag. De kommer ju av att människor som annars hade varit bundna till hemarbete faktiskt får göra en snabbare och bättre karriär. Och på så sätt så får vi ökad specialisering i ekonomin och får ett större välstånd och kan lägga mer pengar på välfärd. Det är ju så vi bygger välfärden. Genom att vi bygger välstånd från början. Så fru talman, tack för den här diskussionen. Och jag tycker det är uppenbart att det även fortsatt är den ekonomiska högern som har ledartröjan i Sveriges ekonomiska politik och välfärdspolitik. Tack så mycket. Tack för det. Och då det inte finns fler talare anmälda frågar jag kammaren om debatten med anledning av skatteutskottets betänkande nummer 2, Riksrevisionens rapport om RUT-avdraget därmed.